det jag, Jens Schneider. Vi är på väg till Österängen heter det. Och fick lite, äta tårta, umgås med jobbet och andra. Yes. Så, jajamän. Så nu är vi på väg dit. Det ligger ungefär mot Salabacke Björkgatan. Vid Willys. Yes. Så det är härlig väder. Härlig väder. Soligt. Och varmt. Yes. Yes, så är vi framme nu. Här vid, vad heter det? Österängen. Österängen. Yes, så här ser det ut. En fotbollsplan. Fotbollsplan. Yes. Så nu är vi framme snart, om typ en eller två minuter. Yes. Så där ja. Ska vi ragga? Ja, så då, nu ska jag och en kompis ragga. Ragga brudar. Om det finns. För jag tror att det är bara handikappar här. Yes. Så det var soligt ett tag. Sen nu är det ingen sol. Visa inte ditt ansikte om du inte vill vara med. Yes, och hoppas att det blir kommer sol sen. Jajamän. Yes. Då är det dags att äta tårta och dricka saft. Dricka saft, yes. Så lite kor, tårtan. Men vad då, det har fått han med? Men de har mer kontakt än vad jag har. Vem då? Ja, det har fått han med, vad du? Då. Yes, då festen fortsätter. Yes, yes. Så snart ska vi gå hem, tror jag. Så väder är härligt, soligt. Några som sitter och solar, pratar, spelar fotboll. Yes. Så är det. Så ser det ut. Jajamän. Indianer som dansade och sjöng. Yes. Så, jag är hemma nu och kom hem från stan. Yes, det var en trevlig dag idag, så hoppas att ni mår bra, så ses vi en annan dag. Må bäst.